Tjenare! Idag är jag ute på en liten skogspromenad. Tänkte laga mig lite lunch. Och något som jag undrat över länge. Kan man äta burkskinka? Kan man äta burkskinka? Jag har undrat. Jag har ätit det när jag var liten och sen har jag inte ätit det. Idag testar vi. Låter det intressant? Häng med! Så där, då är vi framme. Ja, den här fantastiska lilla platsen har jag ju varit på många gånger. Många recept härifrån. Bland annat pizza i skogen. Den var bra. Jag lägger faktiskt en länk här uppe. Den är jättebra. Ja, idag ska vi göra burkskinka. Det låter ju inte så jävla gott. Och alla man pratar med dem säger bara... Nej, jag tror faktiskt vi kan hotta upp den lite. Vi har ju med oss lite kryddor givetvis. Och vi har stjärnan. Det är ju burkskinkan. Vanlig sån. Säger inga namn då, men en dansk skinka. Tror jag det. Är den norsk? Ja. En burkskinka. Den ställer vi där. Och så tar vi makaroni till detta. Och så tar vi en liten lök. Och så hottar vi till det med lite ost. Blandar i det sen. Jag tror det blir riktigt bra. Jag hade lite mozzarellaost över när jag gjorde pizza igår. Jag gjorde en napoletansk pizza igår. Jag har ju visat förut också hur man gör. Fast på mitt vis, en liten twist. Finns en länk där. Lite olja att steka i. Behöver vi givetvis en liten skärbräda. Vi tar den sidan. Nej. Jo. Den tar vi. Så. Idag tänkte jag att vi skulle köra på Trangaköket. Det har ni nog inte varit med när jag använt någon gång. Det är ju en gammal trotjänare. Som man inte använder så ofta nu för tiden. För att man... Men nu när det är vinter, då är det ju faktiskt ett väldigt bra kök. Men ingenting är ju lika bra som bushboxen, för den är ju bäst. Så, jag har sagt det. Det var någon som frågade för några veckor sedan. Vilket av alla dina kök tycker du är bäst? Ja, givetvis bushboxen. För den är outstanding liksom. Jag måste ta bort den här lilla remmen där. Lägger vi den i ryggsäcken. Så. Ställer vi den där. Ska vi ha brännan till den. Den har vi här i originalpåsen. Kan man ju fylla på den här då, va? Då finns det ju såna här smidiga. Så blir det inte så att man får massa teröd på fingrarna. Så det kan jag rekommendera om man ska ha triangakök och så här. Så trycker man så på den där. För det finns ingenting som är så jobbigt som att få trianga eller teröden på fingrarna. Då stoppar vi ner den där. Nej.
är lite halt här. Så ska vi tända det. Det gör vi med tändstålet. Åh, det brinner. Då tar vi makaronerna då. Och vi har den lilla kastrullen där. Nu har jag två portioner för att tanken var att Abbe skulle varit med också, men ja, han fastnade i datorn. Man kan ju inte tvinga han. Och dessutom så tror jag inte han är så förtjust i skinkan heller. Så det kanske var lika bra det. Så då ska vi ha lite vatten också till det då. Det brinner bra där nere. Så ställer vi på den på den. Så. Ah, det går ju bra det här. Tar vi och provar en ny kniv idag. Jag gnällde ju så här en veckan att det är så svårt att skära med den där andra kniven. Och tänkte jag skulle köpa en ny kniv och jag har letat och letat och letat. Jag hittar ingen som jag är nöjd med. Så kom jag på det. Fan. Jag har ju min gamla bucktool. Och den här löken var inte bra, men vi använder den delen som är bra. Så det där är inte bra. Det var lite suggigt där. Den här kniven var bättre att skära med. Det räcker med lök så. Lägger vi den där. Ja, makaronerna är på gång där. Då får vi ta lite skinka då. Kanske vi inte ska ha en hel burk. Det är ju ändå, vad var det, en sån här 340 gram. Så för två personer det räcker ju med en halv så här. Det kan vi ta hem och göra något annat med. Så. Ja, det här åt man när man var liten. Men det är inte så förskräckligt tokigt ändå, men det är ingen jättehöjdare. Ska vi se om vi kan krydda upp det sen så det blir bra. Det är ost där sen. Lök och det är så. Och till detta tar vi ju lite svartpeppar. Chili flakes tror jag på här i det här fallet. Och salt. Jag tror där har vi... där har vi konceptet. Nu väntar vi på makaronerna lite bara. Ja, nu börjar makaronerna bli färdiga. Så att vi ställer dem lite åt sidan.
på den här rackabajsan. Så. Och så tar vi den. En ny panna. Så tar vi en liten skvätt olja i den då. Och vi lite lök. Fräser vi på den lite. Undrar ni kanske, varför tar jag inte stekpannan? Nej men. Det kunde jag ju gjort och så kunde jag ju hällt i det där. Ja. Nu blev det så här. Det måste inte alltid vara stekpanna, det går lika bra med en kastrull. Och så tar vi då lite chiliflakes. Jag tar ganska mycket idag för att jag vill få bort den här burkiga smaken. Och så tar vi lite salt. Jag tar lite extra salt nu för nu kom jag på att jag glömde lägga i salt i makaronerna. Det var ju ett generalmisstag. Och så tar vi lite svartpeppar. Jag fräser det på fint här. Skinkan då. Skinkan är ju bra. Den är tillverkad den 16 maj 2021. Och den håller till 16 maj 2024. Ja, det är ju 3 års hållbarhet på en sån va. Så det kan man ju lätt ta med sig ut på fjället. Eller i alla fall på kortare vandringar. Man släpper kanske inte så stora burkar när man är ute på en längre tur. Då äter man ju många av mina andra fina recept jag har. Härligt nu när jag åkte till jobbet igår. Då stod det 19 minusgrader på termometern på bilen. Ah, det var kallt. Men idag är det bara 4-5 minus. Jag håller på att släppa nu. Det ska bli lite... Ja, det återgår till det normala gråvädret här igen här i Boråstrakterna då. Så att... Jag har inte hunnit komma ut så mycket här på... Det är mörkt på kvällarna och... Helgerna är mycket att göra med andra grejer när man har familj och grejer, så att därför min lilla frånvaro här ett litet tag igen då. Ja, det får vi leva med. Det kommer ju lite goda roliga recept här emellanåt ändå liksom. Börjar det här bli varmt nu eller? Nu får jag säga att nu har den ändrat sig i smaken. Nu var den bättre. Så här vintertid är det ju bra med triangelköket. För gasol är lite svårt att använda. För då måste man ha vintergasol. Och den kanske inte finns överallt och den är väldigt dyr. Så det är ett billigt alternativ. Men allting tar ju mycket längre tid. Det blir inte samma värme. Så det blir med en riktig gaslåga. Jag tror det är dags att skicka i lite makaroner här nu. Vattnet har försvunnit.
Vi sopar i alltihop. Ställer den där igen. Jag har eld kvar under med. Den håller. Och med den här fina mozzarellan då. Det går lika bra med vanlig riven ost här skulle jag tro. Nu råkade jag ha det här så att. Det är synd att det bara blir stående i kylskåpet och blir gammalt så man får slänga det. För det var redan fryst så jag vill inte frysa det igen. Men mozzarella är gott. Det är dags att lägga den där. Ska vi samla ihop lite skräp i den sen. Så blandar vi ner det här. Så behöver man kanske inte tappa det i elden då. Och det här tipset om den här rätten, det kom från en av er tittare, Anders. Du har varit med och skrivit mycket på kanalen. Är det någon annan som vill att vi ska laga någonting så skriv gärna någonting där nere så vi kan komma på lite nya recept. Här fick jag ju bara som grunden burkskinka liksom. Och så fick jag hitta på lite med det. Så skriv jättegärna i kommentarerna där nere om det är något ni vill att jag ska laga. Jag har lagat så många grejer nu så jag kommer snart inte på mer grejer. Men det finns ju massor liksom. Oj oj oj, nu börjar det här smälta och tråda sig fint här. Jag tror jag är nöjd där så. Jag kan få brinna lite här, det är mysigt med lite eld. Då ska vi provsmaka det här härligheten. Då kör vi! Hoppsan! Den var bra! Ja, inte mer chili, det hade blivit för mycket. Det är lagom. Ja, men alltså det här var ju fantastiskt. Då tackar vi för det här tipset, Anders. Jag trodde sig. Ja, nu ska inte ni behöva sitta och titta på när jag äter. Väldigt bra rätt faktiskt. Enkelt också. Om man är fyra stycken är det perfekt med en sån burk. Men då får man kanske ha med den stora kastrullen. Den tillhör ju här egentligen den jag brukar ha med mig. Suveränt. Men då tackar jag för mig idag. Så syns vi snart igen. Ha det bra så länge. Hej hej.